Ja, en hiss på hissal B. Den åkte. Då får vi den här. På väg ner. Ja, jag vill inte ta den för ljuset var broken. Vad verkar mina fina hissar? Nej, men det som är fint med de här är den här. Men de här hissarna är inte bra. De går inte, de fungerar inte som de ska. Det sa min psykolog. Det sa hon faktiskt att de inte gör. Det är inte bra tycker jag. Att de inte fungerar som de ska. Fokus! Våning 9. Så, vänta, flytta på dig så jag kan ta carrier. Åker vi ner. Va? Hon har varit någonting för dig. Fläktvåning. Nej, får hon nog inte gå in. Nej. Det är nog obehöriga vi är. Så vi kan inte gå in där om man inte jobbar. Det är något fläktrum. Måste ju ha ett fläktrum här också. Ser att våningsvisan är trasig? Ja, men så. Den är ur funktion. Entrévåning. Usch, de är superdåliga. Vi tar sänghissen också. 480 kilo. Nej, ful. Noll poäng. Och den andra hade en trasig lampa. Nu tar vi den här. Oj! Nice! Det var trevligt att ta den. Kolla, det här ser så skruttigt ut. Ja. Usch, usch, de här ska... Kolla, oof. Usch, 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 usch. Usch. De är inte alls välgjorda, som du ser. De har inte ens plåt, de här hissarna, vilket inte är bra. Fokus. Flytta, flytta på dig. Våning 9. Snabbare, va? Ja, mycket snabbare kan man säga. Då ser vi de andra hissarna. Nu åker vi ner så inte vi... Ta ettan. Vi kan inte trycka på E. Nej, varför är det så för? Ingen aning. Snygg våningsvisare. Men de kommer nog så småningom moderniseras invändigt va? Nu 2016 va? Mm. För de ska inte se ut så här. Våning 1. Men de har fint röstsystem. Ska vi se om de fick den? Entré-knappen har gått sönder. Verkligen ingen bra. Det här blir ju jättesvårt, sänktansvårt. Det här, om man har bråttom eller om man ska ut. Man kommer ju inte ut om man kan trycka. Nej, vi får byta hiss helt enkelt. Det går inte. Entré-knappen har gått sönder. Vi får byta hiss. Det får vi göra. Får åka ner den andra eller kan vi börja trappa? Ja, vi kan ta trapporna ner. För att de här är för dåliga, jag vill inte åka med dem mer. De är så sjuktansvärda. Eller hur va? Mm. Det är bättre att tappa ner så inte man krånglar där inne. Så vi promenerar ner från våning 1. Ja, och sen tycker jag vi går. Och så kanske vi kan se om det finns någon annorlunda hiss här. Ja, that's it.